Var försiktig med paketet, Beast Boy! Varför? För att det kan vara en glitterbomb? Nej, för att Wayne-godset är omringat av väktare! Åh, tjena, Ace! Det var länge sedan. Vill du ha lite godis, grabben? Åh, vad sägs om ett ben? Jag vet vad du vill ha, din gamla tuggleksak! Får jag gissa? Ni fick inte något paket. Axis kemikalier vill att vi snor ett paket från Jokern. Det låter jättefarligt. Ja visst. Hur tror du jag fick mitt träben? Och min krokhand? Och mitt krokben? Och min trähand? Det är en vidrig clown. Och det här är er sista chans. Om ni klantar er, matar jag er smoothie-maskin till landhajarna och er också. Okej. Men det där är ju en fästning. Hur ska vi kunna ta oss in dit? Genom ett direkt angrepp. Avtalet. Ge tillbaka smoothie-maskinen nu! Ja visst, den står bakom lådorna på styrbordssidan. Var? Jag ser ingenting. Fortsätt leta. Hörra, vad sysslar du med, kompis? Fattar du inte, kompis? Jag strandsätter er på den här öde ön. Så kan du inte göra! Du måste hålla dina ord! Tjuvar håller aldrig sina ord. Jag hoppas ni gillar ert nya hem. Hej då! Hörru! Kom tillbaks hit! Ingen fara, Titans. Vi hittar någon väg härifrån på nolltid. Två veckor senare. Det är hopplöst, Joe. Vi kommer aldrig härifrån. En låda! Vad är det i den då? Inget. Någon har ätit upp botten. Hörrni, de är inte farliga. De gillar ju bara lite kartong. Titans, jag har en plan. Oh, det verkar som vi stött på huvudorden. Ahoj, verandapirater! Blåskäggspöke, landhajar i aktern! Till kanonerna, ge eld! Fortare, mammar, de närmar sig! Nu blir ni mordade! Ja, toppen! Rättvisan har segrat! Kolla här! Jag tror jag hittat vår smoothie-maskin! Nej, vänta! Öppna inte!